Hallå, hallå. Jag heter Morgan och det är jättekul att vara här. Här har vi Natalia som är en av huvudarrangörerna för Historica. Jag tror att hon använder osynlighet för att hon tycker att det här är lite läskigt. Eller så kan det vara så att hon ligger hemma sjuk. Jag hoppas på det förstnämnda. Historica är, till skillnad från det förra arrangemanget som visades, kanske en av de yngsta kampanjliven i Sverige. Och är i Uppsala 5 gånger per termin. Och är då under en eftermiddag. Det finns även en stor mängd av minilives som arrangeras av de flesta av deltagare. Och vi skapade det här livet för att skapa någonting i Uppsala som kan ge lite kontinuitet. En känsla av att faktiskt ha ett live-community. Och även för att skapa ett annat live. Det finns redan ett annat kampanjlive i Uppsala nämligen. Med lite andra värderingar. Där det är mer inkluderande. Där man inte har transfobi och rasism. Och andra saker som inte är så trevliga att livea i. Så ifall ni är intresserade, hör gärna av er till oss. Det här är ett urban fantasy live. Där saker finns som de vanliga människorna inte ser. Väldigt kraftigt inspirerad av nordisk folktro och mytologi heter det. Ja, nordisk mytologi. Bygger på rollspelet Legend. Tack så mycket.